Då säger vi välkommen till Studio Järla sommarspecial här i Järla-kanalen från Järla sjö idag faktiskt. Bara 100 meter härifrån så bildades ju faktiskt Järla här för ungefär 100 år sedan. Och det vankas junior-VM om ett par dagar i Danmark. Och vi har två stycken gäster som är med i juniorlandslaget, Olle och Gustav. Välkomna! Tackar. Junior-VM går ju i Aalborg i Danmark och där vankas det terräng av danslag, det vill säga planterad skog i sanddyner som kan vara väl så tufft, ganska kuperat. Det såg vi inte minst på junior-VM-testerna. För ett år sedan, då var förutsättningarna helt annorlunda och då var det Italien som gällde och då såg det ut så här. Det var alltså guld till Sverige i junior-VM-stafetten förra året. Olle har ju två guld, stafettguld. Och Gustav har ett stafettguld och även ett individuellt guld. Du vann ju den klassiska distansen med, ja, vad var det, 4 minuter. Berätta lite om det loppet så här ett år efterhand. Ja, det var ett jättebra lopp. Som jag... Jag tog det med ro och... Kände mig väldigt säker hela vägen och ja, och det räckte hela vägen helt enkelt. Och Olle, blir det den där individuella medaljen som du har längtat efter nu? Det får vi hoppas på. Jag hoppas för det, absolut. Men... Är det så att konkurrensen har blivit lite hårdare? Det var rätt tuffa tester. Ni fick kämpa rätt ordentligt båda två där nere. Ja, absolut. Det tror jag att det kan ha blivit hårdare konkurrens. Jag tror framförallt att det var mer, vi har bättre koll i år tror jag. Och det har gjort att det har blivit mindre marginaler. Flera stycken kan lyckas. Så det tror jag, absolut. Det är tuffare i år. Tror du den danska terrängen kommer att skapa mindre marginaler än vad det var i italienska Alperna? Det tror jag, absolut. Det tror jag. Men jag tror att det kommer att vara väldigt utslagsgivande också. De här testerna, det var ju rätt tuffa. Jag såg kartorna, det var ju extremt detaljerat och svårläst. Berätta lite om vad som väntar i Danmark. Ja, precis. Det är detaljerat. Det är de här sanddynterrängen med planterade kryptallar och väldigt tät skog uppe på dem. Och det är en terräng som utan den här gröna skogen skulle vara ganska svår, men nu blir den ännu svårare med det gröna. Sen går det mycket stigar emellan, så att på längre sträckor så är det ut på springa stig och i ett stignät, och där går det rätt fort. Sen så blir det det blir ändå vägval där, hur mycket man kan anpassa att springa runt eller att gena, för det är en väldig avvägning om hur mycket man är beredd att bröta igenom istället för att springa runt och sådär. Så att det blir bra, och vi sa att det var detaljerat på testerna, så då var det ändå 10 000 del på lången, och om jag har fattat helt rätt så är det 15 000, ja, det är 15 000 på lången på JVM, och den kartan kommer bli ännu mer svårläst. Då blir det förstoringsglas? Jag har tänkt att köra med förstoringsglas, så får jag se hur mycket jag använder den. Det beror på om jag tycker det är nödvändigt, men jag tänker nog ha med mig. Gustav, vad tror du blir avgörande för att lyckas i Danmark? Jag tror att det är att undvika misstag, framförallt i det gröna. Jag tror att på stiglöpningen kommer alla ha ganska samma tider. Det kommer inte skilja några stora mängder. Men inne i de här kryptallsområdena så en miss slinker lätt upp till 2-3 minuter. I Stockholm kanske det hade blivit 10 sekunder. Men i Danmark slinker det iväg snabbt. Så jag tror att vi undviker de missarna. Ja. Kan vi säga så här att de här två killarna från Nacka har imponerat stort både de sista åren och framförallt i år. Det känns som att Gustav har ett litet övertag i år mot Ulle. Stämmer det? Ja, det vet jag inte vad jag skulle säga. Inte när i år. Nej. Gustav har varit bra, Gustav är väldigt duktig, och Gustav vann junior-VM överlägset förra året och var väldigt duktig då. Ja, han har resultatmässigt kanske ser det så ut, men kapacitetsmässigt så tror jag minst lika stark på mig själv, det ska jag säga. Det gör jag. Vad säger du, Gustav? Ja, jag skulle säga att
Hur det ser ut inför JVM så har vi lika stora förutsättningar. Och jag har haft lite bättre resultat i år. Det tror jag är mest tillfälligheter faktiskt. Men ja, det ska bli intressant att se hur det blir på JVM sen. Och vi säger så här då. Om ni får berätta lite om varandra. Om Gustav, om du skulle berätta, vad är Olle för orienteringstyp? Han är oerhört säker orienterare. Det är... Ja, det är Oles absolut starkaste sida. Att, han gör aldrig bort sig. Det är så det är. Om jag skulle lita på en person i ett stafett lag, en enda person, skulle jag välja Ole. För att ja, han gör inte bort sig helt enkelt. Han är så stabil. Så att det är så. Ole, killen här bredvid. Vad är det för snubbe? Gustav, ja, det är en bra snubbe. Han är ganska komplett faktiskt, tycker jag, även om det finns en del bitar som går att utveckla, men så är det, men de tror jag han kommer att utveckla också. Väldigt säker, väldigt stark och väldigt bra på att prestera, vet vad han ska göra. Hur står ni löpmässigt, rent löpmässigt mot varandra? Rent löpmässigt, svårt att säga, vi har inte sprungit något helt rent löpmässigt mot varandra. Gustav är stark. Jag vet inte om jag skulle få stryk. Vi sprang ett snöskorrace mot varandra. Ja. Då fick jag stryk faktiskt. Men det var inte så mycket efter. Jag tror inte att det är svårt att säga. Det kan nog skilja lite olika terrängtyper beroende på stig, väg, terräng och sådär. Och jag tror vi är rätt jämna. Så jag tror att på en tävling är det nog aldrig nästan det fysiska som avgör mellan oss. Ja, det blir spännande på junior-VM som börjar här på måndag, va? Visst är det? Ja, det är. Stämmer bra. Jo, det är så här att de här två killarna från Nacka är ju med junior-VM och det är ju rätt imponerande att vi har två stycken i klubbstugor som ligger mindre än en kilometer från varandra faktiskt. Gustav, jag skulle vilja säga att Nacka är ett av Sveriges orienteringscentrum. Vad säger du själv? Två enormt starka klubbar i varsin enda av elitspåret. Ja, absolut. Så är det. Det tycker jag absolut. Och jag tror att det kommer bli mer och mer så inom några år. Båda klubbarna kommer bli ännu bättre inom 10 år. Så det tror jag absolut. Det kommer bli mer och mer så. Olle, har du någon tanke på varför det finns så två starka klubbar så nära varandra just här? Just här? Nej, det... Det har jag inte, faktiskt inte riktigt. Det som kan vara just med alla raviner är att vi har inte haft riktigt topparna exakt samtidigt. Utan raviner hade en väldigt topp när de vann massa teamil för några år sedan. Sen så var det lite lugnare, då gick många med Jäla. Sen var Jäla Sveriges starkaste ungdomsklubb. Och nu har vi tagit steget till junior, senior kanske lite mer. Och då har ravinen fått en väldigt drag i ungdomssidan. Kanske ligger några år efter oss och därför kommer ravinen ta stora kliv på team eller Jukkola jämfört med vi kanske har tagit de stora. Vi jobbar mot att nå den yppersta toppen där. Men annars är det bra terräng nära Stockholm. Det är mycket folk som bor här och rätt folk. Ja, det är ju säkert som Olle säger att det är två klubbar som kompletterar varandra mycket väl och att konkurrensen driver oss framåt. Avslutningsvis då, för några dagar sedan var det Jukkola. Båda herrarna här gjorde imponerande lopp. Gustav var på långa natten sexa på sträckan, tappade en halv minut. Det var ett riktigt, riktigt bra lopp, eller hur? Ja, absolut. Jag gjorde ett jättebra lopp. Jag gick ut och bestämde mig för att ta det lugnt. Och har egentligen inte sprungit med några alls hela vägen. Så jag plockade kontroll för kontroll och det gick riktigt bra. Och Olle på sista sträckan. Tappade inte heller många minuter. Du var 11 tror jag på sträckan. Var det så svårt och vidrigt som alla sa, eller? Nej, det var inte. Det är svårt. Nu sprang jag på dagen. Jag tror det var ganska stor skillnad från natten. Och det kan jag tänka mig. Men det på dagen, det var stort och det var tufft. Det var en bra terräng som passade mig. Och som vanligt på Jukkola är kartorna väldigt bra. Så att jag hade inte några större problem. Men jag fick ändå verkligen koncentrera mig för att hålla i. Det var ett kul Jukkola. Ja, Jäla slutade 34, ravinen 84 och inom ett par dagar junior-VM i Danmark. Vi säger lycka till killarna här. Ni följer det på Jäla-bloggen bland annat. Lycka till killar. Tackar. Tack så mycket.